Alla verken i den här utställningen Medan vi faller arbetar med bakgrunden att vår matkonsumtion inte är särskilt hållbar. Framför allt den relationen som vi har med de produkterna vi köper i affären. För att de är så långt bort ifrån oss att vi inte har någon koppling till dem. Vi kan börja och titta på den här, tror det eller ej, det är en paprika som har hängt i den här plastpåsen sedan februari 2017. Och jag köpte den och hängde upp den i ateljén för att det störde mig så mycket att alla paprikorna i den mataffären var sålda individuellt förpackade i plast. Som krympplast över alla paprikorna. Så det var som att de försökte stoppa tiden för dem. Så tiden är stoppad för den och paprikan, men snart är det bara plasten som är kvar. Och i skulpturen kan man följa med förruttnelseprocessen från början till att de kommer hit till konsthallen. Verken i installationen försöker inte peka på vad som är rätt val eller vad man bör göra, utan snarare så jobbar de med att bara väcka tankar kring saker som man kanske inte har tänkt på innan. Man kanske inte tänker på varför finns det bara paprikor som man kan köpa i plast. Vem kom på det? Vem har efterfrågat det? Installationen består också av 2 videoverk som dyker ner i grönsakernas konstiga värld. Den första filmen, River of Time, så spekulerar jag i om det är värt att byta skjutvapen mot ett paket frön i en postapokalyptisk värld. In the post-apocalyptic world of the TV show, The Last of Us, a poignant scene unfolds before our eyes in the 3rd episode. In this scene, Frank guides Bill while covering his eyes. When he removes his hands, Bill is able to see a patch of strawberry plants. He exhales in surprised laughter. Frank proceeds to tell Bill that he traded one of his guns for a package of seeds. Bill is momentarily concerned, perhaps a bit annoyed, but almost instantly discards the information in anticipation. Att vi har tappat relationen med maten tror jag det är framförallt för att vi upplever att vi inte har någon tid. För att vi ska göra så många andra saker i våra liv och vi ska hela tiden producera någonting av värde med vår tid. När man jobbar 40 timmar i veckan och liksom bara kan typ inte tänka efter man har jobbat och ska gå och handla. Och så ligger alla grönsakerna bara så. Så man bara, ja, jag tar det här och det här och det här och det här och jag måste ha det. Det är inte så att man går och tittar individuellt. Den är därifrån, den har plast eller den har inte plast. Den här är ekologisk, Man kanske orkar göra så lite. Men man kanske inte konsekvent orkar göra det beslutet hela tiden. När jag fick veta att jag skulle vara med i projektet och liksom läste lite om forskningsprojektet så började jag liksom tänka på att vad det är man fokuserar på i så kallad hållbar konsumtion. Något som jag kanske tycker är en motsägelse i sig självt. Att konsumera hållbart. Det var någonting som gnagde på mig för att det var så mycket fokus på insatser som individen skulle göra. Eller hur man skulle få individer att ändra sig. Meanwhile, cookbooks and television shows offer solace and entertainment and take no account of how the dishes arrive at our table. Feasts from all lands appear before our eyes. Presenters smile glamorously in shiny kitchens and immaculate gardens. The hostess bakes cakes. The chef performs miraculous feats. Everyone holds an oversized glass of wine in their hands. Att det just handlar om matkonsumtion och specifikt grönsaker är för att jag själv försökte göra ett experiment där jag egentligen bara åt grönt som var producerat i Sverige. Vilket var ganska så lätt under sommar- och höstmånader, men efter
Efter liksom där oktober, november, där vi kom in i de kalla månaderna, då är det verkligen bara potatis, morot och alla lökar och grejer som lagras länge. Och det slog mig att det fanns en problematik i att det alltid finns tillgängligt vad som helst, när som helst. När jag såg utlysningen för detta projektet så det kändes som att det passade väldigt mycket i just de tankarna som jag var i då. Det har varit väldigt intressanta diskussioner emellan människor som har väldigt annorlunda, kanske inte tankesätt som så sätt, men väldigt annorlunda ingång till de frågorna som vi diskuterar. Och det tror jag har varit givande för båda parter. Min förhoppning är att de som ser verken tar med sig i alla fall en fundering om vad som ligger bakom vår mat. De händerna som har odlat maten, de som har skördat maten, hur den har transporterats, varifrån den har transporterats, varför den är billig, varför den är dyr. Alltså grejen är med det som behöver ändras är att det är så svårt att vara som en ö när det egentligen när vi är ett samhälle som interagerar med varandra. Vi kan inte vara en enhet i en stor enhet. Vi måste gemensamt tänka på hur vi ska lösa det.